tänkt att det är rörelse. Som en ständig process och letande efter vad som ska bli och visas. I mitt arbete så är det mycket rörelse. Jag kommer till ateljén, det är inte så att jag kommer hit, jag tänker, jag dricker en kopp kaffe, jag tänker, utan jag börjar göra någonting. Så det finns väldigt mycket rörelse i arbetet. Tangon är ju som en improvisationsdans. Så att det är inte koreograferat. Man kan såklart göra en koreografi. Men när man går ut och socialdansar så är det improvisation. Det finns ingen bestämd följd på stegen. Och måleriet, i mitt måleri så har det också det inslaget. Alltså det är som en rörelse. Det är någonting händer, någonting som leder till det andra. Saker flyttas runt. Det är en skulptur som blir en målning, som blir en teckning som flyttas från en målning till en annan. Det är som en dans. Ja, det är som en lek, improvisation eller som figurerna när man var liten, man hade en figur där och så gjorde den det och så var det någon annan figur som gjorde någonting annat och sen flyttades de runt och så är det ett huvud där och så är det några fötter där och så är det ett letande efter någonting som jag då tycker säger någonting. Och sen så tänker jag också att ett konstnärskap sträcker sig över ett helt liv. Jag tycker att det också att folk stirrar sig blinda på det där och det där och det där. Jag menar, det är ett helt liv som det rullar på. Och att det kanske är först efteråt som man kan titta tillbaks och summera. Det är liksom konstigt när man ska börja summera när man är 20 och precis har börjat, tänker jag. Och det har alltid funnits personer som har tyckt saker och velat liksom förmedla sin kunskap som de har förskansat sig under ett helt liv. Och de har alltid funnits, på alla skolor finns de. Och sådana personer finns ju även idag som man möter. Och de finns där och de tycker olika saker och de tycker det ena med det tredje är viktigt på alla möjliga olika vis. Och jag kan uppleva att jag jobbade på. Jag är inne i någonting och så håller jag på och liksom nystar upp ett nystan där. Det är inte mer komplicerat än så. Hitta ett nystan och börja liksom nysta någonstans. Nej, men jag växte upp i Örebro och utanför Nora och i de trakterna. De starkaste naturupplevelserna som jag har är från den tiden, alltså innan jag började skolan. Och vi hade en sommarstuga och det var så som att man badade i blåsippor och gullviver. Alltså, och då var det bokstavligen så. Jag vet inte, sällan jag idag kommer till någon plats där det är bara helt täckt. Det var helt gult och blått. Och sådana starka upplevelser av hur solen
sken igenom lövverket som var så här, allt var daggvått. Och sen var mina föräldrar min pappa är biolog så de var väldigt intresserade av att vara ute i naturen. Och, så vi var mycket ute utomhus. Sen gick vi i Waldorfskola så där är det ju, man ritar och målar hela tiden i alla ämnen och gör sina egna läroböcker. Så man skriver texter och man skriver in i böckerna och man illustrerar och formger böckerna. Så det var ju någonting som ständigt pågick. När jag var liten så ville jag ha alla djur som man kan tänka sig. De är ju roliga figurer att ha, flytta runt och de har vi kan åtminstone läsa in mänskliga beteenden och uttryck i dem. Jag hade ju en nymfparakit fram till jag var 30, han dog när jag var 30, från när jag var 12 kanske. Fåglar är ju väldigt komiska, de är roliga. Men sen så bygger de ju också, i mina bilder bygger de ju rummet och luften. Jag gör inte konst som behandlar miljöförstöring eller svininfluensan. Eller när det var fågelinfluensa så gjorde han målningar där det låg liksom fåglar på marken. Men det var en slump. Det är inte det som är min motor, så att säga. Det råkar bara sammanfalla. Just nu tycker jag det är väldigt roligt med skulpturerna. Det är liksom, som ett material som är lite outforskat, som spännande. Men jag skulle säga att det är som en improvisation. Jag börjar med någonting. Jag har en vag idé om att men det skulle vara en figur där som gör en omhållargest eller en figur som tittar tillbaks eller så här. Och sen så börjar jag liksom placera ut saker på bilden. Jag tecknar inte, jag målar direkt. Men jag har ju foton och bilder som alltså förlagor som finns där som jag tittar på, flyttar runt.
Ja, men det är en omfamning av men det som varat, men det kan också vara en omfamning av ett barn eller en annan person. Nej, men det började med ett björnhuvud som jag la uppe på ett skåp i en målning. Och sen rullar det på. Ja, och sen figuren som står bredvid skåpet har inget huvud. Det växer någon slags blomstergirlang upp ur hennes kropp som har någon randig tröja på sig. Vad händer då? Vad händer om det ligger ett huvud där eller det ett ben där eller en vuxen kvinnas huvud och ett barnhuvud som ligger bredvid. Nej, men sen, jag hade det var en kompis son som kom till utställningen och den här var nog bland de första utställningarna som jag hade på Galleri Lars Boman. Och då är det en kvinna som står med 2 barnhuvuden som är då jag och min syster. Och den där pojken, han tar en stol och så sätter han sig framför målningen och så säger han så här: hon håller om dem. Och det är ju inte alltid snällt att hugga huvudet av folk. Men det kan också vara det. Det är också att konsten är ju ett rum där vi faktiskt får göra saker som vi inte får göra i verkligheten. Och det är också ett rum där vi får testa på det som vi inte kan testa på att känna i verkligheten. Konsten det är konst. Om det är en krigsscen i konst så är det fortfarande inte verkligheten. Det är en så stor del av livet att leva. Vi har ju alla våra tragedier, sår. Det är ingen som är förskonad från det i livet. Det ingår. Och då kommer det ut på duken också. Men konsten är hela mitt liv. Jag skulle säga att det är som ett ständigt kreerande. Jag tycker att det jag målar, jag dansar, jag skulle vilja göra mer. Jag skulle vilja sjunga i en kör och spela i en orkester. Det är liksom min drivkraft, min motor i livet. Det borde vara mer av det, att vi gör saker tillsammans. Så ibland kan det också allting handla om det ska vara bra eller dåligt. Eller att man ska tycka att saker är bra eller dåligt. Det är någon som gör en show och då ska den vara bra eller dålig. Är det inte fantastiskt att någon gör en show? Ja, mer. Men passa att sjunga tillsammans. Vi sjunger för lite. En suck, snyftning, andetag eller lätt beröring. Luften darrar som om något är på väg att framkallas. Som inte har en form men på väg att få en. Träden suckar och vattnet skälver. Små teckningar snyftar till, andas lätt och genom mjuk beröring finns till och fortsätter leva. Figurerna får liv och flyttar in och ut på pappret. Eller stängs in i ett skrin eller läggs i en kub. Testande, fästande som en inandning på ett papper eller en duk.